Hej allihopa och välkomna till Centrum för näringslivshistoria. Jag heter Sara Johansson och det är dags för vårens sista webbinarium. Och jag heter Anders Sjöman. Och det är fredag och det är inte vilken fredag som helst. Det är nämligen den 18 juni och vi uppmärksammar näringsfrihetens dag idag. Det var alltså den här dagen, fast 1864, som man undertecknade den näringsfrihetsförordning som gav var man och kvinna rätt att starta och driva företag i Sverige. Och varje år så brukar vi fira näringsfrihetens dag den 18 juni. Vi gör det för att det var då som Johan August Gripenstedt, som var finansminister i Sverige, skrev under lagen om allmän näringsfrihet. Vi firade på lite olika sätt. Vi gör det ibland med en konferens, ibland med olika seminarier. I år gör vi det med ett boktipsrace. Vi kommer att presentera ett antal böcker som förlaget Näringslivshistoria har gett ut under åren. Ja, och förlaget det drivs ju alltså av Centrum för Näringslivshistoria, där vi båda jobbar. Ja. Idag sänder vi som vanligt via Teams Live Events. Det betyder att man inte behöver bekymra sig om sin mikrofon eller sin kamera. Ni kan ha den på eller av lite som ni vill. Ni kommer inte att synas. Under tiden som vi sänder så hoppas vi att ni pratar lite i möteschatten. Där kommer ni dessutom att se länkar från vårt bokförlag. Där vi har bra erbjudanden idag och hela helgen. För det är böcker som ni kanske känner för att köpa därefter. Och inte bara på de böcker som vi presenterar här idag. Det är på hela hela vårt bokutbud som vi har. Japp, då kör vi igång tycker jag. Strålande. Första tipset. Är det mitt? Vad har du, Anders? Ska jag börja? Jag ska börja med den här. Immanuel Nobel och söner. Av Bengt Jangfelt. Och jag sa ju att det här var en dag när vi ska prata om böcker från vårt förlag. Det här är faktiskt en bok som vi ligger bakom och har producerat men som har getts ut på Albert Bonniers förlag. Den finns alltså inte i vår bokhandel men ni kan köpa den på nätet där böcker säljs. Det är en fantastisk historia skulle jag säga. Namnet Nobel, ja, spontant tänker man ju på Alfred. Men han var ju bara en i ett gäng nobellare. Om vi säger så. Vi hade pappa, Immanuel Nobel, allmänt universalsnille, som 1838 tvingas nästan lite fly från Sverige, tar vägen via Finland och hamnar i Sankt Petersburg. Strax efter så kommer resten av familjen efter, hustrun och barnen. Och barnen var ju Ludvig, Robert och Alfred som lillebror. Det fanns även en Emil som tyvärr omkommer lite senare. Och i Ryssland så lägger de upp en verksamhet som blir så stor så att Alfred egentligen, hans verksamhet och allt han gör blir ju den lilla delen av det, höll jag på att säga. Men en ganska minimal del. Robert ser till att, förlåt jag börjar med Ludvig, storebror, han tar ju över den mekaniska verkstad som pappa Immanuel har drivit igång. Han gör den till en av Rysslands framgångsrikaste maskinfabriker. Robert, han åker österut till Baku, hittar olja. Det fanns redan olja, andra hade hittat det. Men han gör en fabrik, han gör en industri av det. Och det blir grunden till det som kallas för bra Nobel. Så småningom dör herrarna, men Ludvigs son tar över, Immanuel Nobel. Och driver det här vidare ända vägen fram till 1917 och revolutionen och ja, vi vet lite vad som hände sen. Jag spoilar nästan hela historien känner jag. Men det är så många detaljer, så mycket svensk industrihistoria fast på andra sidan Östersjön som utspelar sig i det här. En industrihistoria som gör Sverige så mycket större i den globala världshandeln på den tiden. Så bröderna Nobel, de slogs ju och kampfightades med Rockefellers i USA. Så stora var de. Går du säga någonting om författaren? Bengt Jangfelt. Ja, vad ska man säga om Bengt? Det blir så mycket. Docent i slaviska språk, författare, Augustprisvinnare redan. Det är nästan jag nöjer mig där, annars blir det så orepresentativt. Men vi är väldigt glada att Bengt ville ta tag i den här historien och berätta den.
som vi alltså gjorde tillsammans med Bonnier. Bonnier. Ja. Yes. Det var min första. Mm. Vad har du? Då lägger vi fram den där. Vi lägger fram den där så får Så går vi vidare till nästa. Då handlar det om vår senaste utgivning på förlaget. Det är Kurt Nicolin, ingenjör, direktör och debattör. Den är skriven av Anders Jonsson. Och det här är inte bara en biografi över en välkänd industriman, utan det är också en fantastisk skildring av den svenska industrins utveckling under den senare delen av 1900-talet. Kurt Nicolin, han var ju bland annat vd för ASEA och SAS. Och han var ju också ordförande i SAF, alltså Svenska Arbetsgivarföreningen, mellan 1976 och 1984. Lägger jag boken där. Anders Jonsson, alltså författaren, han har gjort ett mastodontjobb här. Han har gått igenom en massa arkiv här hos oss på CFN. Han har gått igenom pressarkiv. Jag tror han har läst i princip allt som har skrivits om Kurt Nicolin genom tiderna. Och det är mycket. Och han har dessutom intervjuat en massa personer som har funnits i Kurts närhet. En av dem som han har intervjuat är SAS-vdn, eller före SAS-vdn, Jan Karlsson, som också skriver förord till den här boken. Och som redaktör för den här boken så är jag ju lite part i målet, men jag tycker att det här är en väldigt allmänbildande bok. Dels för det jag sa innan, att den speglar den svenska industrihistorien, men också för att Jonsson tar upp en hel del andra aspekter. Han gör en del utvikningar här var, bland annat kring till exempel kärnkraftsdiskussionerna i Sverige. Och lite politik och lite andra saker. Så att det är en bok man läser för att lära sig om Kurt Nicolin och hans tid. Men också för att få den här liksom bredare bilden av samhället. Han var ju en vattendelare på sin tid. Ja, väldigt omdebatterad, omskriven. Vissa hatade honom, andra älskade honom. Men det är också kul i den här att Jonsson ger en lite mer privat bild också av Kurt Nicolin. Han har ju pratat med många som sagt om hans närhet och ur hans familj och sådär. Så man får liksom en liten tydligare bild av privatpersonen. Jag gick in på min lokala bokhandel igår och bara kollade på boken när jag stod den. Jag var så glad att jag frågade bokförsäljaren där. Men det här om vattendelaren Kurt. Det måste ju vara väldigt mycket debatt kring den här boken om folk köper den. Ja, men det är inte så mycket om vad han gjorde, det är om hur efternamnet uttalades. Så vi kanske får börja där, det är Nicolin, inte Nicolin. Precis, det är så. Jag ska också säga att det finns väldigt många trevliga bilder i den här. Både från hans yrkesliv och från hans privatliv. Och där har vi fått väldigt god hjälp av hans familj som har gått igenom gömmorna och plockat fram lite privata bilder som vi har fått publicera här. Så att det här tycker jag är en bok som man absolut kan ägna sig åt i hängmattan i sommar. Och är man speciellt intresserad av ledarskapsfrågor till exempel, då tycker jag också att det här är en väldigt bra bok att läsa om en känd och duktig ledare. Då plockar jag upp som en morgonsoffaövergång där, apropå ledarskap. Tar vi nästa bok. För här är en bok om ledarskap, om kvinnors ledarskap och kvinnlig chefsutveckling. 30 år av kvinnlig chefsutveckling, berättelsen om Rutherdam som grundades 1987. Ett chefsutvecklings- och mentorprogram för kvinnor i näringslivet. Kvinnor på höga positioner i stora företag. Hur kunde de komma ännu längre? Den här boken fick vi göra tillsammans med grundaren Gunilla Arén när Rutherdam fyllde 30 år. Rutherdam, bara kort om det upplägget, är ju att ungefär 30 kvinnor, chefer på höga nivåer på stora företag, får gå det här programmet varje år. De nomineras av en chef och så får de gå programmet tillsammans med andra kvinnor i liknande positioner. Och vad de gör där under olika utbildningsmoduler är att prata om ledarskap, vissa eviga värden inom organisationer och i ledarskap. Om prestation, den egna, att kanske ha självinsikt om när man klarar och vad man inte klarar. Om stress och hantera den och om makt. Och i den här boken så plockade vi upp just de här temana och lät kvinnor som har gått Rutherdam-programmet under 30 år mötas i diskussioner. Och prata om hur var det då, i början
slutet av 1980-talet, början av 1990-talet. Och de som går programmet idag får jämföra. Och vi gjorde det både inom eller olika generationer förutom dem, men även så får de mötas från olika samma företag. De som fortfarande är aktiva på Ericsson, Electrolux och några andra av de stora svenska företagen. Jag hade nöjet för redaktöra och jobbade med Gunilla. Jag lärde mig fruktansvärt mycket generell organisations- och ledarskapsteori. Så det är inte en bok bara för kvinnor? Nej! Den skildrar en utveckling över 30 år om hur kvinnor sakta får ta mer plats. De tar sig till plats och de får mer utrymme och man har inte nått hela vägen helt klart. Men vi har ändå kommit en bit på vägen. Från när kvinnor, jag plockade upp ett citat som vi hittade där, en ung kvinna som hade blivit chef beskrevs i tidningen som hon är ung, hon är snygg, hon är chef. Så skrev man för 25 år sedan. Eller en kvinna som var väldigt bestämd blev ju automatiskt Iron Lady. Bara för att hon var bestämd. Och bara för att hon var tydlig i sitt chefskap. Eller så blev hon blev kallad Madame Saddam. Därifrån har vi ändå tagit oss. Men vi har en bit kvar. Så alla de här rösterna får synas i den här. Avslutningsvis i boken så satte vi Gunilla Ren i ett samtal med Amanda Lundeteg på Allbright. Som är en senare organisation som jobbar med samma mål, men Amanda och Gunilla jobbar på ett så totalt olika sätt med samma fråga. Så den är ganska intressant att se olika sätt att angripa den här. Mm. Vet du hur den här boken har tagits emot? Den ligger på många chefsbord har jag fått höra. Och den cirkulerar bland de som har gått programmet och går runt. Mm. Och senast så fick faktiskt den franska näringslivsministern som var på besök i Stockholm fick den i förrgår. Ja, men du har ett väldigt bra tips inför sommaren. Ska vi gå på nästa? Ja. Då är det en liten annorlunda produktion, i alla fall för oss på förlaget. En liten kul bok tycker vi, som sagt, som ofta gör böcker på uppdrag av andra. Det här valde vi att göra själv. Den heter Made in Sweden, From ABBA to Zig Zag Rule. Och den är gjort som ett uppslagsverk kan man säga över svenska innovationer som har blivit framgångsrika. Och ABBA vet vi vad det är. Zig Zag Rule var jag tvungen att lära mig. Det är ju tumstock. Precis, ja. Tumstocken är det. Och som ni hörde nu när jag läste titeln så är den skriven på engelska, den här boken. Och än en gång, ska vi lägga fram den här. Än en gång så är det författaren Anders Jonsson som varit framme. Han har ju skrivit mängder av böcker om företag och företagare. Och här fick han en liten chans att göra det här best of. Att skriva mängder av korta texter, korta informativa texter om svenska innovationer. Men han ger också en lite större kontext och bakgrund till varför Sverige har blivit den industri- och exportnation som vi är idag. Och förutom att den är som ett uppslagsverk över massa innovationer och kända svenska företeelser så finns det också lite annan kul kuriosa i den här. Anders har bland annat vävt in lite, kanske svårt att se här, men lite svenska ord som har nästlat sig in i andra språks eller i andra språk helt enkelt. Ombudsman, smörgåsbord, Atlas Copcosarius till exempel. Så att det finns lite annan kuriosa i den här också som är kul att ta till sig. Och jag ska också visa här, du har ju sett det Anders, men vår formgivare Åsa Kax som har formgivit den här har gjort ett jättejobb med inlagan här där vi har en karta, en världskarta i mitten och där det listas ett exempel på hur svenska innovationer har spridit sig över världen. Och extra kul ska jag säga är att förordet i den här boken är skrivet av prins Daniel som ju är väldigt engagerad i just företagare och entreprenörskapsfrågor. Jätteroligt att han ställde upp. Ja, så vi blev jätteglada över att han ville vara en del av det här projektet som vi initierade och satt igång. Och den här boken ska man läsa för att dels få en mängd aha-upplevelser. Kanske kan man också memorera ett antal lite roliga händelser så att man kan briljera på nästa middagsbjudning eller liknande.
Men det, förutom det att det är liksom kul, att det är anekdoter och lite roligt så, så är det också en väldigt bra bok att läsa för att man ska få känna lite en stolthet över allt som Sverige har åstadkommit egentligen. Sen har vi märkt också att den funkar ju även i Sverigefrämjande insatser, ja, som vi har pratat om. Ja, verkligen. Och det är därför den är skriven på engelska. För att den ska funka just i, ja, i utländska sammanhang och för utländska läsare. Ambassad, svenska ambassader runt om i, yes, i världen vet vi, delar ut den lite då och då. Ja. Ja. Så att det var ett jättekul projekt som vi, ja, det är kul att vi liksom initierar egna projekt här hos oss. Toppen. Då ska vi, då har vi pratat om några böcker. Vi ska faktiskt bjuda in en kollega ju. Ja. Som ska få prata om tre böcker hon har varit inblandad i, men hon är inte här idag just nu, men hon kommer till oss via Teams istället. Så Karin Jansson Myhr, over to you. Sådär, hej! Jag sitter som sagt inte i studion, utan jag sitter faktiskt i Bergslagsmetropolen Nora och pratar. Och jag ska prata om tre böcker. Om olika svenska företag eller personer. Den första är den här, som, om ni ser den, som heter Den moderna svenska spelbranschen. Eller det finns också på engelska som ni ser, och då heter den The Remote Swedish Gaming Industry. Det är en bok som vi har gett ut. Jag har varit medförfattare till den och vi har skrivit den tillsammans med en kille som heter Dennis Avorin. Och den är aktuell på så sätt att det är ju näringsfrihetens dag idag. Men som sagt, det har ju funnits många statliga monopol också. Idag så är det väl förmodligen bara Systembolaget som är det monopol som vi har kvar. Och det senaste som upphävdes, det var just monopolet, spelmonopolet som Svenska Spel och ATG då i specialavtal med staten som hade. Och det upphävdes då 2019, så det är inte så många år sedan. Och då 2019, då fick oss privata spelbolag ansök om svensk licens, och det innebär också att Svenska Spel fick konkurrera på samma villkor som andra företag. Och det är en ung bransch, den svenska spelbranschen, som man då har, men trots det, man har, det är en ung bransch, men har kämpat mot det här spelmonopolet, men samtidigt så har man då utvecklats till flera av de till stora miljardkoncerner som är börsnoterade idag. Man kan säga då att den här branschen tog sin början 1997. I början så gick det faktiskt ganska trögt för dem. De här spelbolagen kan jag ta om. Det är de som jag menar som håller på med spel och dobbel via internet. Och då kan man tycka då i slutet på 90-talet att ett så här internetbolag kanske var en kassaskåpssäker succé. Men det var det inte alls det faktiskt. Det var väldigt trögt i början för de här bolagen och de visade röda siffror. Man kan ju tycka att det är en genialisk affärsidé att erbjuda spel på internet. Det fanns dock en hake här, och det var ju att det gick ju inte att betala på internet på den tiden. Så att man har en bra idé och man har kunder, men kunderna kan inte betala. Men det här problemet var ju tvungen att lösa sig på något sätt. Och man kan säga att delvis på grund av spelbranschen så har vi faktiskt väldigt mycket bra betalningslösningar idag via internet. Och Sverige har ju blivit också väldigt framträdande på det området inom det som kallas för fintech. Som en, en följd av spelbolagens framväxt. Den här boken då, det är en ung bransch och vi ville försöka skilja den så brett som möjligt. Och några arkiv har vi inte haft tillgång till i det här fallet, utan vi har ju då byggt den på intervjuer. Vi har intervjuat ett flertal personer, framträdande personer som har byggt upp de här företagen. Bland dem kan jag nämna Anders Ström som ligger bakom Unibet, eller Kindred som det heter idag. Pontus Lindvall heter han ju. Som han är ju koncernchef för Betsson idag och var med och byggde upp också ett företag från 1997, precis som Anders Ström gjorde. Man kan tycka vad man vill om det med om spel och om pengar och dobbel och sådana saker. Men
oavsett vilket så går det inte att förneka att den här branschen faktiskt haft en stor betydelse för den utvecklingen av digitala lösningar i Sverige och att bygga upp en sån stor kompetens inom det området vi har idag. Som då gett upplov till mycket fintech. Som också har också lever i symbios med den som kallas gamingbranschen, att man byter ut människor och så. Så här finns det då en bransch som inte är så väl sedd alltid, men som ändå haft stor betydelse. Och det var därför också en anledning till att vi ville skildra den här branschen. Och just det att man 2019, att det var en väldigt, det hände någonting nytt. Då fick man ju faktiskt äntligen ansöka om att ha en svensk licens och kunna verka på samma villkor som svenska spel i Sverige. Och en anledning då till som man ska läsa den här boken, det är också hur det här sista, eller senaste monopolet då försvann. Hur man har lobbat för det och vilka politiker som har varit för och vilka har varit emot. Och det är en av de mest hårdnackade motståndarna var ju faktiskt Moderaternas finansminister Anders Borg. Det kanske låter lustigt idag, men så var det faktiskt. Men sen när vi bytte regering 2014 och då bytte, eller med Socialdemokraterna fick makten, så blev det andra ljud i skällan. Och sen så då från 1 januari 2019 då så har vi alltså inget spelmonopol i Sverige längre. Nu har kanske jag pratat alldeles för mycket om den boken. Lägg undan den. Då ska vi till en helt annan bransch kan man ju tycka. Vi ska prata om Anna Whitlock, den här boken. Anna Whitlock, reformpedagog och rösträttsledare. Också ett alster av denna Anders Jonsson som alltid dyker upp överallt. Hon var ju då reformpedagog. Hon verkade inom skolvärlden. Och det kan man säga, det är också en verksamhet som har varit starkt reglerad och sedan avreglerad. Men då på 1800-talet när hon startade sina skolor, då fanns det ju väldigt många privatskolor istället. Och inom det här området som har en väldigt banbrytande person. Och det är ju den här, om henne som den här boken handlar om. Men inte bara henne, utan den här vimlade av människor som är intressanta på olika sätt. Det är politiker, det är konstnärer, det är författare, det är ja, hela sekelskiftet i Stockholms sekelskifte är en helt fascinerande läsning av vad som rörde sig i Stockholm på den tiden. Men hon är också aktuell i år av en helt annan anledning och det är ju att det är ju i år 100 år sedan som kvinnorna fick rösträtt. Och hon var ju en väldigt stark förkämpe för just rösträttsfrågan och jobbade då tillsammans med många andra färgstarka kvinnor och de får vi verkligen möta ingående i den här boken och många fantastiska bilder också som jag tror kanske inte ens har publicerats tidigare. Och den är ju jättetjock och fin den här boken. Och, men tyvärr kan jag säga att Anders Jonsson hade i det här fallet så hade han ju inget arkiv att gå när han skulle skriva den här boken. Utan det var ju ett litet problem där. Men tack och lov så har ju då både våra två stora svenska riksmorgontidningar digitaliserat sina historiska arkiv. Och Whitlock är ju ett namn som faktiskt är enkelt att söka på. Så där hade han mycket hjälp och också av gamla elever från skolan som har berättat. För skolan fanns ju kvar fram till 60-talet ungefär. Och sen har han faktiskt återuppstått med samma namn nu fast i kommunal regi. Ska vi se vad jag skulle säga. Jo, men jag måste ju prata om hur han skildrar då Stockholm och Stockholmsmiljöer också i boken. Det är inte bara alla människor och händelser och Anna Whitlock som han pratar om, utan det är även Stockholmsmiljöer. Och Anna Whitlock flyttade ju då till Djursholm där det började byggas upp med en villastad utanför Stockholm. Och där umgicks hon med makarna Tegnér och många andra namnkunniga personer från den här tiden. Och den som besöker Djursholm idag kanske har en helt annan uppfattning om, eller man har en helt annan ställe idag än vad det var på den tiden. För att i Djursholm så idag har faktiskt Coop
en väldigt stor roll som matvaruaffär. Och det kanske man tycker är konstigt i en fashionabel ställe som Djursholm, men på den tiden när Djursholm bildades, så här, då var inte Djursholm speciellt blått och Coop var inte heller speciellt rött, om man säger så. Boken kan också faktiskt ligga till grund för en helg i stadsvandring om man är sugen på att besöka alla de här miljöerna. Och Anders Jonsson är faktiskt arrangerat sådana stadsvandring, så jag vet inte om man kommer göra det igen, men annars kan man säkert göra en egen stadsvandring med boken i handen. Så, det var ju den boken. Då ska vi prata om en alldeles ny bok. Det är nästan den senaste. Jag tror Nicolaine har kommit ut efter den här i år. Men den här kom ut i våras. Gränges sedan 1896 heter den. Som Ronald Fagerfjell har skrivit. Också han mycket produktiv företagsskildrare. Och den, liksom den förra boken, har jag också varit redaktör för. Den här var ju också, staten har ju haft monopol och de har också drivit företag i statlig regi. Och ett av de mer märkliga eller kända exemplen är ju då LKAB, som länge var delägt mellan staten och just Gränges, som för övrigt fyller 125 år i år. Och det är företagshistorier som skildras i den här boken. Och Gränges har haft en särställning faktiskt i svensk näringslivshistoria. Det kanske man inte tänker på idag, men en gång i tiden på 1920-talet så var det absolut Sveriges största företag och dominerade då på Stockholmsbörsen. Och för övrigt så har ju då Gränges noterats på Stockholmsbörsen inte mindre än 3 gånger. Som sagt, det var ett stort företag, ett framgångsrikt företag, men den har också stått på ruinens brant. Så det har gått igenom många, många omvälvningar och ändå faktiskt lyckas ställa om och komma tillbaka. Och idag så är ju Gränges inget gruvföretag längre, utan man är istället en av världsledare inom sin nisch inom aluminium. Och det kanske mest spektakulära, tycker jag, i Gränges historia, det är ju det här med den statliga inblandningen om hur man då blev ägare till LKAB. Det var ju då i början på 1900-talet. Då var det risk för att LKAB skulle hamna i utländska händer. Och då sydde man faktiskt ihop en märklig lösning där Gränges och staten och delade på ansvaret för Gränges. Staten skulle då istället för köpa till loss Gränges del så småningom enligt ett speciellt avtal. Och det gjorde man då 1957. Och då betalade man en enorm summa, nästan 1 miljard kronor för att köpa Gränges. Och det kan man ju tycka, då, oj, en välsignelse för ett företag, det är så stor kassakista. Men för Gränges så innebar det kanske istället mer av en förbannelse. Och det kommer jag inte gå in på här, utan det får ni läsa om i boken som Ronald då skildrar med stor framgång, tycker jag. Och det som är speciellt också med den här boken som Ronald Fagerfjell har skrivit, det är att han har ju jobbat då som näringslivsjournalist i många år. Och han har då träffat alla de här företagsledarna inom Gränges och intervjuat dem inte en utan två gånger, utan löpande gjort under många, många år. Så han har kunnat ge en väldigt personlig skildring av företaget och dess företagsledare, bland annat då Hans Werthén som han har träffat många gånger, som är också en väldigt speciell person, kan man säga. Så den som är intresserad av Hans Werthén kommer ha mycket roligt av den här boken, kan jag säga. Gränges, som sagt, genom sin storlek och sitt inflytande i svensk näringsliv, så har man ju då, om man ska skildra det företag, så måste man också skildra utvecklingen i Sverige och inte minst i Europa och övriga världen, eftersom Gränges då har varit så beroende av sin export. Så det sätter Ronald verkligen in företaget i sitt politiska och ekonomiska sammanhang globalt sett. Det som jag tycker kanske är väldigt spännande i den här boken, det är ju då hur Ronald skildrar 1970-talet. För det var ju alltså en tid, de ligger ju inte speciellt långt tillbaka i tiden här, men då var det ett helt annat företagsklimat än vad vi kan se i Sverige idag. Det kanske vi behöver påminnas om också. Så det som är intresserad då av företags- och historia och ekonomisk historisk utveckling,
läs Grängesboken. Så, då var jag klar härifrån. Så det lämnar jag över till Anders och Sara. Hej då! Tack Karin. Det var alltså tre böcker om dels den moderna svenska spelbranschen. Sen hade vi Anna Whitlock och sen pratade Karin också om Gränges till slut. Då ska vi gå vidare. Vi har ju några till här som Anders och jag tänkte prata om, några favoriter. Vi gör ju inte bara böcker om företag och företagsledare här. Då och då så dyker upp en organisation också. Och vi har ju en sitter jag med i handen här. En bok som heter För en barndom fri från våld. Om World Childhood Foundation. Som firade 30 år för 2 år sedan. Och vi fick äran förtroendet att dokumentera deras historia. De har ju jobbat ända sedan drottning Silvia instiftade detta tillsammans med ett antal tongivande företag och företagare som bidrog med pengar. Så har de jobbat mot barns utsatthet i världen på olika sätt. Inte genom att driva egna verksamheter, men genom att stödja med pengar. Och genom att stödja med egna nätverk och bara det faktum att Sveriges drottning kliver in och sätter det här på kartan, lyfter det i många olika länder. Och det här är ju fånigt egentligen att jag pratar om den här boken, för du var redaktör för den. Ja, det var jag ju. Nu känns det som att det var länge sedan vi gjorde den, men det är faktiskt inte så länge sedan. Boken lyfter och presenterar ju Childhoods verksamhet och så, men framförallt så belyser vi ett antal olika projekt som de jobbar med. Och de jobbar ju på så sätt att de tycker att det är viktigt att lyfta upp positiva exempel och inte bara problematisera hela tiden. Så att det är det som vi har gjort tillsammans i den här boken, att vi har gjort ett antal reportage om olika projekt som de har varit med och stöttat. Och ja, det bygger på intervjuer med de verksamma. Det är fruktansvärda saker de arbetar för att det ska förhindras. Mm. Det är inte en lätt bok att sätta ihop eller att göra så att den inte bara blir nedslående. Men det är ju upplyftande att se att det förändras, att det går åt rätt håll. Och det var det som var hela syftet med det här projektet. Att visa att det går att förändra, att ge hopp och att läsaren ska ändå lämna boken med liksom en skön känsla av att det går att förändra saker faktiskt. Och det är, som du sa, det är massa projekt som går igenom i den här boken där man får se vad som funkar och hur de har jobbat. Din bok, din redaktörskap, jag fick nöjet att skriva en text där och det var ett samtal med mellan drottningen och de första två, eller den första generalsekreteraren och nutida generalsekreteraren för. Mm. Och att höra dem samtala kring hur som var förändrat är ju hoppfullt. Mm. Det har gått framåt. Men drottningens beskrivning av startåren var beskrivande i det att hon fick så mycket mothugg från sin omgivning på olika sätt. Kring att sånt här ska inte en drottning prata om. Ska hon prata om gatubarn och barnpornografi och utsatta barn på det sättet? Och det sa hon, det ska jag. Mm. För jag kan sätta det på kartan. Ja, hon har ju verkligen bidragit till det, att lyfta frågan, att folk vågar prata om det. Och fått många med sig. Och fått många med sig. Den här boken finns på svenska, engelska, tyska och portugisiska, brasilianska. Ja, ja, precis. För de marknader som, och de länder där Childhood jobbar. Jag tror att det är en bok som vi har översatt till flest språk. Ja, det, precis. Mm. Den har vi. Brasilianska var först. Så det var den. Ja. Vad har du? Då har jag en liknande bok, men i alla fall en organisation som jobbar också med att stötta andra, som inte kör egen verksamhet utan som stöttar andras verksamhet. Den här boken heter Forskning för livet och handlar om Sällskapet för medicinsk forskning, Svenska Sällskapet för medicinsk forskning, SSMF, som fyllde 100 år 2019. Och det här var ett jättekul projekt som vi fick göra tillsammans med dem. Så, som det låter på namnet så stöttar de då medicinsk forskning i Sverige. Forskar de själva? Nej, de forskar inte själva, utan de stöttar framförallt unga forskare som tidigt i karriären och behöver lite hjälp. Så de bidrar med ganska stora ekonomiska anslag varje år till ett antal unga forskare som får chans, eller får liksom en chans till en bättre start på karriären tack vare dem. Och forskar inom något specifikt? Nej, de forskar inom i princip hela fältet, alltså all medicinsk forskning. Och bland
de forskare som tidigt fick medel från SSMF finns till exempel Torsten Wiesel som är Nobelpristagare och Margareta Blombeck som var den som löste gåtan med blödarsjuka. Och båda de två finns intervjuade i den här boken. Och pengarna till alla de här projekten, det kommer alltså från insamlade medel. Det är inga statliga pengar eller någonting sånt. Så det är givare. Ofta är det testamenterade pengar. De har berättat att det inte alls är ovanligt att det dyker upp prylar, alltså smycken, bilar, lägenheter som de säljer då till förmån. Som man testamenterar sina prylar och får SSMF sälja av det. Yes. Som de säljer då för att få medel till SSMF. Och jag brukar ju se annonser för dem i stora morgontidningarna. De här helsidesannonserna med någon som har fått... Ja, det är ju jättestora fina annonser för att hitta fler givare. Och medicinsk forskning är ju ett område som är ganska... Det kanske inte är det vanligaste området vi sysslar med här. Men det känns ju väldigt relevant och väldigt aktuellt idag. För när den här organisationen startade för 100 år sedan drygt nu så hade vi spanska sjukan i Sverige. Det kan vi dra lite paralleller till idag, minst sagt. Och då på den tiden fanns det väldigt lite resurser till medicinsk forskning. Och det var därför man tyckte... Den här grundläggande medicinska... Det var därför man tyckte att en sån här organisation behövdes. Så det var därför den startades. Många tänker ju kanske att det är staten som står för ekonomin när det gäller medicinska forskningen. Mm. Men en stor del utgörs ju faktiskt av privata donationer idag. Genom organisationer som till exempel SSMF. Och den här boken är verkligen ett resultat av gott samarbete mellan väldigt många. Det är SSMF har varit inblandade och skrivit, jag själv har skrivit en del. Frilansjournalisten Jan Gradvall som jag tror är mest känd som musikjournalist har skrivit en hel del här. Och forskaren Olof Ljungström har också skrivit en hel del. Sen har vi också formgivaren Åsa Kax som jag pratade om tidigare. Hon har formgivit den här också och jag tycker faktiskt också att den är väldigt, väldigt vacker den här boken. Jag är väldigt liksom, nöjd med hur den tog sig ut till slut och alla inblandade tyckte också att den blev väldigt fin. Bilden här på omslaget är en bild på, jag ska inte ramla ner här, en bild på en forskare som heter Ola Andersson. Och det är faktiskt en riktig bild. En bild ur verkligheten verkligen, ur hans verksamhet. Han jobbar med, eller han forskar kring avnavling av nyfödda barn och vilken effekt det har när man genomför det. Så jag tyckte det här var ett... Två organisationer har vi pratat om. Ja, jättekul. Jättekul projekt, väldigt annorlunda för oss. Mm. Men ja, ändå passar in i vår verksamhet tycker jag. Näringslivshistoria även i dem. Ja, och det är också den typen av verksamhet eller den typen av organisationer som gör att man känner ett väldigt engagemang när man jobbar med det. Att det ja. Avslutningsvis, jag tror att jag har den sista. Ja, vi har ju ett tips kvar och det är ju faktiskt egentligen inte en bok. Eller hur kallar man det när det är ljudböcker? Så att hur visar man upp en ljudbok? Så här, ni får en väldigt analog PowerPoint. Historien om ett företag är en serie som vi gör exklusivt för Storytel under deras lilla flagga Storytel Original. Korta ljudböcker, 25, 30, 35 minuter, som handlar om företag i första hand, men nu på sistone, senaste säsongen som vi släppte, så handlar det även om några personer. Några av dem har vi redan faktiskt nämnt i andra böcker. Anna Whitlock finns det en bok om till exempel, en ljudbok. Så vill man, eller hinner man inte läsa den tjocka Anna Whitlock-boken från Anders Jonsson, så kan man få höra hans kortare ljudbok. Sofia Gumelius har vi inte pratat om idag, men det är annonsdrottningen. Yvonne Winblad skrev en bok om henne för ett tag sedan, flera år sedan. Nu finns den även som kortform i ljudboksformat. Utöver om man vill lyssna på några av de andra, om jag säger några stycken så känner ni alla igen dem, men det handlar ju om SF Studios. Det handlar om ICA, Electrolux, Ericsson, Claes Olsson. Och sen så finns det ju dessutom en bok om Gripenstedt själv, han som vi firar idag med Näringsfrihetens dag.
Vi kan också säga att de här typen av ljudböcker är väldigt populära för att de har legat på topplistan inom sin lilla fält. Ja, inom sin fält för fackböcker. Ja. Så toppar de ofta och de går i vågor. Mm. Och det är ju ingenting som åldras i de här böckerna på det sättet, så att det är bara att plocka upp och lyssna på när man vill. Kul. Nu har vi ju gått igenom i princip 10 böcker, fast även om alla inte var böcker i den bemärkelsen. Men vi har ju gett ut så mycket mer. Ja, de här böckerna får inte plats idag. Men jag nämner bara Brännvinskungen, berättelsen om Ello Smith. Fick inte plats idag. Nej. Den gillar vi. Brusaholms bruk fyllde 360. Sveriges näringslivshistoria är till stor del deras våra bruk. Brusaholms bruk finns fortfarande aktiva. Läs den. I världsutställningars tid har vi pratat om i ett separat webbinarium, så den fick inte vara med idag. Vill man ha försäkringsbranschhistoria, omvandlingar från om Skandias utveckling. Jag nämnde kort Yvonne Winblads bok Annonsdrottningen. Kort ljudbok finns ju som sagt, men den behöver inte så tjock om man vill läsa den. Tjockare däremot är Stålpionjären, som kollegan Benito Peix-Geldert har skrivit, om Pelle Söderberg. Han jobbar just nu på uppföljaren, höll jag på att säga, men vad händer med Pelles son Olle? Det får vi se i en annan bok. Vi har även boken Statens spel om penninglotteriet, Tipstjänst och Svenska Spel som Hans De Geer skrev för ett par år sedan. Och den här blir ju extra känslomässig för oss att hålla upp idag då Hans gick bort bara för några dagar sedan. Så Hans, tack för den. Vi har en tjockis om Gustav Dahlén. Anders Jonsson skrev ordentligt om denna fantastiska uppfinnare, företagsledare och Nobelpristagare. Electrolux, det är inte bara Axel Wennergren, det är många andra som har byggt det företaget. Vi har den. Den där fick inte heller plats. AOE Design, boken om den svenska designfirman med samma namn, som även fick en utställning på Nationalmuseum. Så de där böckerna får vi ta i något annat sammanhang. Avslutningsvis måste jag ju ändå bara visa vår egen tidning, Företagshistoria. Kommer ut 4 gånger om året, går att prenumerera på, finns där väl i välsorterade tidningsställ som man brukar sälja. Och det är ju din bebis. Min baby. Ja. Sara som är chefredaktör för tidningen. De fick inte plats idag. Nej. Tack, de får Anders. Vi gräva ner oss i sen. Ja, tack Anders. Och tack alla ni som tittat. Det här var som sagt det sista webbinariet innan sommaruppehållet. Men vi kommer ju såklart tillbaka i höst med nya spännande ämnen. Och till dess tycker jag att ni ska gå in på vår bokshop på webben. Där det går att läsa mer om alla de här böckerna vi har pratat om idag också. Och med det säger vi tack för idag. Tack för oss. Och trevlig sommar. Trevlig sommar alla. Tack för att ni tittade. Hej då.